Ja, då är vi på väg igen på en arkresa. Och än en gång till Ritsemfjällen. Och det är den 5 april idag. Och framme i Ritsem, och nu ska allt omlastas över på skoterslädarna. Ja, Hansi, går det bra? Det går jättebra. Jag har mycket grejer. Ja pojkar, går det åt helvete eller går det bra? Det går andra helt hyfsat åt helvete. Som vanligt. Som vanligt, ja. Ja, men det var just åt den här presenningen. Ja, det tar sin tid att packa allt. Och vi har 380 kilometers bilresa hit till Ritsem. Ja pojkar, går det bra? Ja. Än så länge. Niin. Han ska ha dragit med hela huset runt det här Joo, sillä brukar olla. Ja nämä paikkeet, Joo. voidaan leikkiä Ja tulla. tometikkiin noita tyhritä luovia. Lovia ja sitten se... Ja pojkar, går det bra? Jo, det är lite mycket grejer kanske, men Jo. det går annars ganska bra. Men så är det bröderna höll jag på att säga. Va? Nej, inte bröder, men Nej, men nära på. Va? nära. Far och son, det är ju nästan som bröder. Ei se on. Niin, och jag brukar kalla han för svärfar också. Sekin vielä. Joo, sekin vielä. Joo. Och nu har vi kommit upp på backen ovanför Ritsem. Och vi kollar att alla är med. Går det bra? Det går bra. Eller går det som vanligt? Mulla kyllä nousee kaikki vehkeet. Niin. Mutta kuinka Pänkkiläkö sliirasi? Joo, Oliko se Katti? joo, Katti ei olisi slirrannut. Ja, mutta Ja, sä sattui Hansi, siihen miksi rollalle. se Ei ole rollakin sliirasi? ammattikuskia. Ja, alla är med, så vi fortsätter igen. Och gör ett fotostopp på sluttningen ner till första sjön. Vi är 9 man och 9 skotrar och vi har med oss 5 markar och en bastu. Och vi kommer ner till Seukko-Jaure-sjön och en skoter dog strax före sjön. Ja, vi blev tvungna att lämna en skoter efter vägen. Så pojkarna får hämta den senare till lägret för att se om vi får liv i skotern. Och vi lämnar Seukko-Jaure och kommer till Ummars. Och här ligger det vatten på isen, så det gäller att trycka på gasen så man inte sitter fast. Och vi kommer till västra änden av Ummars, där vi tänker slå ut parkarna.
se tuo syrjä tuo. No me uskotte. Siinä on semmoinen kantti. Joo. Joo, Ja me haluamme tuolta puolella ajaa ne ylös. Joo, ja sitten siihen mölysialulle, siinä on mölymäi. Näytä proseerinkiä. On sulla kartta? Näemme porata katsomaan syvää. Näemme syvyyttä. Joo. No kyllä se on. Kun se saattaa olla syvä, kun se on tuommoinen klappi. Saattaa tämmöinen vaara, tässä on kuule. Och vi kör lite längre bort mot kanten av kullen som ligger in till vad vi brukar köra upp till Skogejaure. Ja, vi bestämmer oss för att arka på denna plats. Ja, det är Leifi, va? Ja, åt helvete, va? Nej, det är fantastiskt. Ja, Härligt. härligt. Nu kommer ju solen nu. Jo. Och nu går det hål för att kolla hur djupt det är här. Det är lågt. Nej men dra nu åt helvete. Vad hände? Men här är den. Fara igenom. Jag tänkte den ska ju kunna gå igenom. Ja, då är det bara att sätta upp arkarna som blir vårt boende under en vecka. Och pimpelhålen för arken så man kan fiska in i värmen när det är dåligt väder. Och värmen kommer fort när man sätter igång kaminen. Och vi kör alla med fotogenkaminer. Och alla 5 arkarna är uppe och även toaletten på Obmas västra ände. Och första kvällen och Ardo och Göran står för kvällens middag. När ni slaktar renarna, vad gör ni med blodet? Mamma gör blodplättar. Tappar ju bara av. Ja. Tänk på att släng din. Man måste, ha någon som tar hand om det. Och till förrätt bjuder det på rökt renstekssoppa. Jag brukar göra blodplättar och blodkrimp. Och det är så. Men renblod är ju lättare att hantera än nötblod. Och till huvudrätt portergryta med potatisgratäng. Sen är det rödvin på bärarna och handskyr och patte. Ja, men de gillar ju det. Du vet, det är så att... Men vadå? Patte och handskyr? Nu är det så Det är här. bra för Så han tog hem henne och låg med henne. Och det var inte så mycket mer med det. Men då hade han åkt hem sen till Tovika. Det ligger ju... Och till efterrätt hallon panna cotta. Så hade han berättat för sin farbror vad han hade gjort. Ja, idag gick man upp 1:30 på morgonen med en lång dag. Och efter 3 rätters middag behöver man inte vissla efter John Blund. Söndag morgon och nu lyser solen. Och det har varit lite snödrev i natt. Och en titt i toaletten. Och ladda också upp nu här. Vi måste öppna och titta. Man ser ut att vara sugen på fisk. Jo, vi måste öppna och titta. Ska vi öppna luckan och titta hur det ser ut i Patteshålet? Patteshålet är kanske lite sämre, jag vet inte. Ja, idag är det uteväder. Men prognosen för veckan är blåsigt. Blåst och storm gör sina konstverk i snön.
Och Arto och Leif är de flitigaste pimplarna i vårat gamla gäng. Ja, pimpla gör även dessa första gångs harkare. Och Göran håller på att fixa sovas till lunch. Och sköna stunden i arken. Och mot kvällen ökar vinden igen. Nu börjar vi se något. Ja, men det rör sig hela tiden. 2 meter 20. Det är mer rimligt, 2 meter 20. Nej, du måste komma ner till 5 meter. Och ikväll är det han som står för middagen. Vad fel var det nästa år? Den är åkt in. Man måste böja dig. Och till förrätt bjuder han på löjromstoast. Ska du ha blåbärspaj? Ja, blåbärspaj. Vänta, jag måste dra bak stolen. Så, nu kommer den. Och till huvudrätt älggryta med potatisgratäng. Och till efterrätt blir det blåbärspaj med vaniljsås. Ny dag och måndag bjuder på blåsigt och snöväder. Och idag är det inte riktigt utesittarväder. Och en titt under isen i Artos ark. Jag och Hans har inte tagit fram fiskegrejerna än. Vi har inte ens öppnat pimpelhål. Och ute snöar det och blåser, som väderprognosen visade. Men det här vädret är ganska normalt i fjällen. Och längsta stormen vi varit med om varade i 8 dagar. Ja, nu ska jag kolla om första gångs arkarna överlevt natten i gamla kåta modellarken. Jo, det har lugnat ganska mycket nu. Har den? Jo. Så man kan gå ut och Det kommer då och då den där vindputsen. Ja, jag hade snö här hela. Ja, Jag kastade ut på morgonen. jo, du vet, det behöver inte vara mycket hål så snön hittar in. Vadå? Har ni överlevt stormen? Ska höra om det är något liv här. Det filmas som. Jag tror inte de har överlevt, inget svar. Ja, jag tror de är stendöda. Har han överlevt? Oj, hevat. Tänkte bara. Jag tror inte pojkarna har överlevt här närmast dig. Nej, jag tror inte heller. Nej, de visste ingenting. Nej. Jo, bara lämna dit. Solen kommer fram lite då och då. Jo, den vill komma fram. Jo, Får hoppas att den kommer fram. jo, Vet man om det ska sluta blåsa? jo. Men du har inte frusit nej? Nej. Nej, här är varmt som attan. Jo, Har du haft båda tuberna eller bara en? bara en. Bara en, jo det räcker. Och idag tar vi en tur bort till Skogejaure, dit vi skulle ha farit om det varit bättre skoterföre. Här är mycket lössnö, så det skulle ha blivit riktigt jobbigt att ta sig vidare med arkarna från Uppmas. Det här molniga vädret med ospårat nysnö gör det jobbigt att köra för den som kör först, då man inte ser stup och raviner, då man inte har några referenser eller konturer att gå på. Och
Och här måste vi vända och ta en annan väg. För det var ett djupstup och en jockravin framför oss som var svår att upptäcka. Och vi gör ett stopp på Tjollejaure som ligger på 638 meters höjd över havet. Och efter att några i gänget fått pimpla lite drar vi vidare. Ja, det går att köra fast även med en liten kälke i ospårad lössnö. Då allt är vitt, helt utan referenser. Och framme i Skogejaure och fiskeentusiasterna ska borra några hål för att försöka locka upp några rödingar. Det här är viktigare än fiskningen. Ja. Korvenas. Jag försöker korvpus oikein. Vi ska få bänkt här en. Joo. Men vi glömde smöret. Sulla jäi voi. Och sieltä takavia. Joo. Satana tulemaan reikä. Joo. Och Rickard och Jolle har också kommit med till skogen. De arkar på Seutajaure. Voit sätta den där lilla pytteliten där. Ja, här var det mycket is. Så här behöver man förlängarna. Kaviaria kovasti makkaa. Och så kan vi. Lite grann varje gång. Och här var det mycket sörja och tungt att borra. Hur har du kommit igenom då? Jag kom med den där igenom, men det var precis, jag fick nästan halva maskinen var under vattnet, men jag kanske inte borrar något mer. Jag kanske brinner upp minst och så lite ovanför det. Andreas ser nästan ut som en stavhoppare med motor på staven. Det var det ju. Kyllä poiloa häirinkiä. Lähtee takaisin. Joo, sen kanssa on louhutta. Ottani får grilla korven. Och hungrig blir man också. Och Göran ser till att vi har något att grilla. Ja, det är lite dåligt med fisk. Ja, vi har arkat många år här på Skogejaure. Och det var här vi var instängda under 8 dagar i stormen år 2007. Och givetvis kaffekokning. Och jag kör med Göran upp på kullen ovan sjön. Så han får ringa hem och säga puss puss. Och här kommer man ut med Tele2-abonnemang via Norge. Och där nere på sjön ser man skotrarna var pojkarna pimplar. Och vi packar ihop för att köra tillbaks till arklägret.
lite drönarvier från lägret. Ja, en bra kombo. Torrkött och en sakoöl. Helvetti slanko pyryt här taas. Ja. Och nu är det dags att sätta upp bastun. Ja, vattenpumpen. Den ska ni. Och bastugavlarna sätter man ihop med stängerna. Och laven, eller sittbänkarna. Och sedan vattenhår till uppvärmning i bastuaggregatet. Och efter att golvet är på plats ska bastukaminen göras klar. Det var där uppe när Westrin också var med. Och hittade han... Och till sist ska bastun täckas med skumplast och på den en presenning. Och gasolflaskan ansluten och stenarna på plats, då får man börja värma bastun. Och den längsta tiden går åt att värma upp vattnet. Här katsovat te filmiäkin pojat juoda Coca-Colaa viinappussa. Och här sitter pistvakterna och kollar när bastun och vattnet värms. Och efter en halvtimme får första paret börja basta. Helvete vilken ånga. Oho, och mikä ånga. Bra, varmt som fan. Och ikväll är det Patte som står för middagen. Ja. Man blandar åt fisk och kött och rom. Det här är jättefint. Det är modernt. Det var gott. Ja, modernt. Vilken god röra. Jag har inte ens ätit av... Han är en sån här fusion-kock, Patten. Eller Patten som är ju fantastisk. Och där har vi dagens kotter. Kock, har du gjort inte den här kott. Henke? Ja, som... Nu kan du... Och till förrätt bjuder han på löjrom och renstekt toast. Ni får vin om ni vill. Ni får... Och som huvudrätt lövbiff med svarvade potatisar. Och till efterrätt tiramisu. Herregud vad gott det här var. Allting har gått här i fjället. Man känner att det är ryggbiff. Och vi har som regel att alla gör en gemensam middag. Och det ska vara minst 3 rätter. Ja, idag är det blåsigt med regn och snöblandat. Blött och blåsigt ute. Ja, då var det skönt att vara inne i arken och koka kaffe. Ja, nu doftar det härligt kokkaffe. Och var smakar inte kokkaffe som bäst? Jo, i fjällen eller ute i naturen. Och lite fika till kaffet. Smakar smaskens.
Och vinden den piskar på. Ja, ikväll är det Ralf och Andreas som står för middagen. Och till förrätt blir det vårrullar med 2 sorters kallskuren älg. Maten, tystnaden talar, maten är god. Och till huvudrätt bjuder det på laxlåda. Har du Rappe småöl? Jo. Och till efterrätt chokladrutor. Nej, men jag delar. Jag tar till frukt. Ja, idag är det onsdag, 5:e dagen, som bjuder på busväder med kraftig blåst och snö. Ja, det blir en till innesittardag. Helvete joo. Jaalla vai poilakkahan kaijat tänä päivänä? Ei huija. Ei näe mitään. Ei sitä mene ajaa. Ei. Och idag skulle kuivapojkarna komma. Så man får se om vädret tillåter det. Och under dagen lättar både blåsten och snövädret. Det är en hel del drivsnö runt arkarna och skotrarna. Göran försöker få liv i skotorn, men det är fullpackat med snö innanför drivmattan som frusit fast. Ja, plötsligt dyker kuvapojkarna upp. Såg inte. Jo, det är säkert. Det kom väl någon vind i eller vad det var. Jo. Vi hade ju tur, det var ju... Ja, Mattikin har päässyt tänne, voi helvete. Vi kom till parkeringen. Ja, då var det en gud med er. Ja, vad säger Erkki då? Ja, vi prickar stormen Ja. igen. Det gick bra. Ja. Jag trodde inte vi kommer idag. Nej. Vi Sånt här har tur med för. vädret när vi får Ja. av. Vem har vi här då? Jon Mäkkitie. Och Jonnen perkele, va? De lurar med. Jo. Ja, det hade också mycket grejer med sig. Ja, man skulle ju kunna ha lite bättre väder när man ska sätta upp arkarna. Ja, då har vi fått 4 arkar till i lägret. Och vi är totalt 9 arkar. Och kuvapojkarna kommer 6 personer till, så vi är totalt 15 pers i lägret. Ja, idag är det min tur att ordna middagen med hjälp av assisterande kocken Hans. Och till förrätt bjuder jag på en ostbricka med rökt och torkat älgkött. Ja, jag och Ralf och Henke, vi har ju varit och bastat, men jag har ingen varit och filmat där. Nej, inga har brytt sig. Nej. Då tittar man vad de har blivit spänstiga pojkarna. Du och Henke kan vi filma. Jävlar vad de har blivit spänstiga. De har provat med mat i fjällen. Ja, det var pilvigt som var inte bäst. Och till huvudrätt älgskav med hemmagjord klyftpotatis. Det är inte så mycket godare. Med frisk luft, ja. Ja, frisk Ja, det är. Är det Jo. någon som ska salta på lite skatt? Jo. Ja, ni pojat, då tar vi en skål nu i halv. Och till efterrätt blir det fransk chokladtårta. Ja, som dryck blir det estländsk öl samt ukrainsk vodka och irländsk whisky.
Ja, det har kommit mera snö i natt och det är mycket snö i Ritsemfjällen. Här har jag fiskegrejerna. Om jag skulle ha fått min fisk med de här, det vet jag inte. Ja, det är 6:e dagen i fjällen. Men det blir ingen fiske än heller. Och vi har inte ens öppnat pimpelhålen. Och nu till Pajala-pojkarnas ark för att se på deras undervattensdrönare. Så var den här klonen som upp en telefon på Rautas. Ja, det är den där. Och man måste borra en 250 hål för att drönaren ska gå igenom hålet. Ja, det plockade upp en telefon med drönaren från botten av Rautassjön som någon hade tappat genom pimpelhålet. 9 millimeter, det är inte så svårt. Tappa inte bort det. Åk in mot land lite och kolla läget om det är något fisk. Ja, idag har vi värmt upp bastun igen och jag ska ta en titt ifall det är någon som skulle vilja vika ut sig. Sitter ni på laven? Har ni ånga? Får jag öppna dörren och filma? Jo, men sätt bunken framför. Det blir ingen filmning här. Då ska vi ta en titt in i bastun igen och se hur det ser ut där. Alldeles ånga, men det verkar vara 2 gubbar där inne. Lite. Antakaa kylmä, perkele! Ilman ja se pitele. No niin, bra tack. Ja, kiitos. Och just nu är det nästan ingen vind alls. Måste komma och ta en film lite på Kuivamaffian här. Ja. Se vad de håller på. Oj, nu är det. Vi kör då. Ja. Ja, lägga ut på ljud. Jo, Vadå för något? skitsäga vilken sjö vi är. Ja, men det syns inte. Jo. Ja. Och det här är Kuivamaffians Pajala-klanen. Eller hur? Jajamän. Och det här är Pajala-klanen, den här borta. Jajamän. Ja. Och här förbereder man med linor till isgruvarna. För prognoserna visar mera storm. Ja. Ja, Göran. Ja, Ska börja packa lite grejer här. jag ska ta bort isen från metarna här. Så Jo, det det går trögt annars. Sinne mennään tavaraa. Joo, Niin katsoi pojat on panee saunaa pystynkään vielä. ei. Ei. Ja, eftermiddagen bjuder på skapligt väder med lite sol och ingen storm. Ei, mutta poista. Sätter du bort fiskegrejen också? Jo. Inte blir det någon mer fisk nu. Inne vid det. Och vi plockar ihop grejerna vi inte behöver mer. För imorgon drar vi hemåt igen. Och lite drönarvier nu när det blev hyfsat väder. Och arklägret från 250 meters höjd och bortanför Omas ser man Seutojauresjön.
Ja, lägret påminner lite om Altenburgs kasino som gästade Övertorneå förr i tiden. Och nu ska vi passa på att köra skoter då solen är framme. Och nu när man ser referenser i terrängen. Ja, en björk drämde till mig mitt över läpparna. Har du kniv på dig? Ja, nu ska Göran operera på en gång. Han har sytt ihop flera fläskläppar i Afrika. Ja, det kan gå fort att fixa läppförstoringar i fjällen. Och pajarna pojkarna grillar lite kött innan det ska basta. Jag måste ta med. Nu tar vi med. Det blev inte riktigt. Nåni? Här är det varmt och skönt. Ja, där är vad jag ser att det är varmt och skönt. Det är riktigt behagligt. Jo. Fisken är redo med borren i handen. Ja, jag ser det. Jo. Kippis! Kippis, ja. Nu är bra. Hej då. Ja, nu kommer jag nästan sent till middagen. Och ikväll är det Leifs tur. Vad heter det nu? Äppel... Och till förrätt bjuder han på renklämma. Och till förrätt blir det köttsoppa. Och till efterrätt äppelkaka. Den där, den var enorm. De är alla lika stora. Det är så magert. Ja, idag är det fredag och 7:e dagen i omars. Och nu packar vi ihop parkarna. Fiskelyckan, den var dålig och jag blev utan fisk än en gång. Men ja, jag fiskade inte denna gång heller. Och med i klubben, vi som inte fiskar, var även Hans och Patte. Och Patte vann sovligan med Hansson nummer 2 och jag tog troligen bronsplatsen. Och då kör vi tillbaks. Och tillbaks i Ritsem. Och nu med att lasta på skotrar och karkar på släpvagnarna. Och nu Gällivare och Göran bjöd oss på grillen innan vi fortsätter hem.